Bakåt är ju en riktning dit man icke ska se onödan, som Tony Lindgren sa. Men Fredrik verkar genuin intresserad av ämnet och väl påläst. Så det var mycket roligt att prata med honom om det här. Pass på. Ja, ni kommer ihåg de här programmen va? Femettan, Sällskapsresan Snowroller, Kockduellen, Stadskampen. Ja, min gäst den här veckan, han har gjort otroligt mycket klassisk tv. Inte minst ihop med vapendragaren Bengt. De gjorde flera julkalendrar ihop också. Men hur väl kom de överens de där två egentligen? Och hur ofta blir han påmind om Hedlund idag? Ja, så pratar vi om parlamentet, om julkalendrar. Jag pratar om vad som fick mig att lämna SVT en gång i tiden och vad jag gjort sedan jag lämnar rutan. Det har blivit dyrt här i Schweiz. Så där, mycket spännande att följa. Nytt avsnitt ute nu. Vi hörs. Lyssna på Spotify, iTunes och Acast.